Hej på er och välkomna till en stallvlogg. Alltså det är år och dagar sedan jag gjorde en stallvlogg. Men dagen är kommen och ni ska få hänga med. Jag står här och spannar in mina ridkläder. Jag ska hitta någonting att ha på mig. Jag filmar sällan stallvloggar för att, alltså, jag har liksom ingen som kan typ så här hjälpa mig att filma. Men idag så ska Carl följa med. Alltså han ska få hjälpa mig att filma. Så det är en anledning. Men sen den största anledningen är ju egentligen att typ majoriteten av tiden jag är där så är det på tider där det är många andra där. Och då vill inte jag gå runt med en kamera och filma. För att det är liksom, stallet är folks liksom safe space. De kommer dit efter jobbet eller skolan. Och då vill inte jag gå runt och filma och så. På folks tid där de ska koppla av liksom. För det är ju det stallet egentligen är för oss alla liksom. Att komma iväg och koppla av och tänka på annat. Hänga med sin häst liksom. Så då vill inte jag gå runt så här. Men nu så ska vi åka dit. Klockan är 1. Vi ska åka typ 1:30. Så då kommer det inte vara så många i stallet. Så det blir bra tid att ha med er då helt enkelt. Jag ska nu gå och leta upp lite ridkläder. Här har vi allting helt intryckt. En fruktansvärd syn detta. Ridbyxor. De här är verkligen en av mina absoluta favoriter. Det är från Cavalier Toscana. De är så sköna. Så vi kör på ett par blåa. Sen tänker jag en sån här långärmad så här funktionströja. Den här är från PS. Det är typ så här 11 grader, strålande sol, blå himmel. Så att det är ändå bra väder. Så jag kommer bli varm. Och sen ska jag ha en väst över. Ta med en tröja. För säkerhets skull typ. Så det är min plan. Så nu så ska jag bara byta om. Carl, du ska också få byta om här nu alldeles strax. Är du redo för det? Ringarna ska av. Så man inte tappar dem någonstans där. Så här har vi min outfit. Det blir blått idag, helt enkelt. Jag är lite gladare för att vänna var. Carl har ju faktiskt köpt sig stallkläder. Han har köpt byxor som man kan ha. Han har köpt skor. Så att nu verkligen, han kan inte klaga på att följa med. Nej, nej, nej. För att han kommer inte skita ner sina skor. Alltså innan, han verkligen insisterade ju på att gå med sina vita Nike liksom till stallet. Du får göra en outfit check, drip check. Wow. Nu rullar vi mot stallet. Klockan är 1:30 då. Och planen idag är att jag ska skutta lite grann. Nu ska vi se, ska hon gå över här eller? Jajamän, det ska hon. Jag tänkte nu att eftersom att Carl följer med så har jag ju händer som hon kan bära. Så jag vill sätta fram ett litet skutt. Jag tänker alltså bara något jättebasic. Boom, hinder och boom efter. Han har fäller just nu. Och alltid när han är i fällperiod så blir han väldigt trött. Så att den senaste månaden har han varit väldigt trött. Men det börjar bli bättre nu. Så att jag tar det fortfarande lite piano. Men jag har kunnat rida lite mer. Alltså kräva lite mer av honom. Så att det är bra. Så jag hoppas att han inte kommer vara för trött idag. Det återstår att se. Han blir alltid liksom trött när det är fällning. Det är jobbigt. Och då tar jag det lugnare liksom. Jobbar mer på marken, går på promenader mer och inte liksom nötbana. Så för att det är liksom inte värt det. Men som sagt, nu är han lite piggare och gladare. Kingen. Vi har anlänt till stallet. Och vi ska börja med lite sysslor. Så vi ska mocka min box. Meffes box. Jag ska bara hämta en grep till mig. Jag undrar vart alla grepar har försvunnit. Jag hade massa. Nu vet jag inte vart de är. Jag kan inte gå, ingen fattar hur jag mår. Jag ska tända också. Så lite ljus här inne. Okej, jag ska bara först plocka bort grejer. Mannen börjar på en gång. Vad är du duktig. Har du knycken?
Karls primära syssla i stället. I fylla vatten. Och köra skottkärra. Snyggt. Nu är det mockat. Kingen. Det luktar piss här dock. Luktar det piss? Det luktar häst. Nu så ska det packas hö. Så vi har 3 påsar till hagen. Vi har morgonpåsar för inne. Vi har hönet. Vi har kvällshö. Och hans höboll. Är det inzoomat? Ja, det var det. Nu ska vi packa. Dessa 3 tar vi med upp till hagen sen. Så jag ska skriva upp hur mycket jag har tagit. Vilket datum är det idag? 15. Och sen har vi detta då. Så hönätet ska vi hänga in. Så. Och detta ska vara utanför boxen. Nu lite hinkar. Nu så ska vi göra lite hinkar. Här har jag min lilla station med grejer. Jag kör ganska enkelt. Han får morgonhink, kvällshink och efterridninghink. Och just nu kör jag att han får kraft, mineraler. Vi har loppfrö nu när de börjar beta mer på marken. B-vitamin i och med fällningen. Och magnesium. Men den är typ slut nu. Så det är typ det han får. På sommaren så brukar jag lägga till mash. Men han är inte ett stort fan av blött upplagd, vad säger man, blötlagd mat alla gånger. Vill han inte ha blöt mat? Nej, inte på vintern typ. Även om jag typ, för då kanske man tänker, men det kanske är för att det är för kallt. Alltså vattnet blir kallt när han dricker. Men jag har ju värmt upp det också åt honom. Men han ratar det. Så att uppenbarligen behöver han ju inte det. Det är inte det är mer nödvändigt liksom på sommaren. Så att han, alltså då fokar jag liksom på att han ska dricka liksom. Och då gillar han mash. Efterridning. Frulle. Det är lite kraft. Och lite mineraler. Det var frulle. Väldigt så hela kostcirkeln, ja. Och kvällsmaten är lite roligare. Vi kör kraft. Det lilla magnesiumet som finns kvar. Det är knapert på den fronten. Vi kör lite B-vitamin. Och lite loppfrö. Den här, alltså det finns olika sådana varianter. Vissa behöver man blöta upp, men den här behöver man inte blöta upp. Men han brukar pilla bort dem. Men lite av det får han i sig. Så det är ju vettigt i alla fall. Vad fan är det? Det är liksom det smörja tarmarna. Alltså när de börjar käka, när gräset kommer upp. Så blir det att de lätt får i sig jord och sand och sånt. Så det kan fastna i tarmarna så kan de få kolik. Så det hjälper att smörja. Så det var det. Ja, det viktigaste av allt i hans hinkar. Det är ju hans älskade morötter. Och hans boll. Den får ju också han morötter i. Och den är ju så himla rolig tycker han. Han är lite, alltså det är lite Zlatan i honom vet du. Han har bollkänsla. Nu är vi på väg upp till hagen. Med höpåsar. För imorgon då. Och så ska vi hämta Meffe. De står inte här längst fram. Vid ingången. Så jag måste gå bak och hämta dem. Och jag har liksom mina sneakers. Så jag hoppas inte att det är så himla lerigt. Har vi någon middag där? Middag. Lunch. Morgon. Middag idag. Så nu ska jag leta upp. Det är liksom ingen grabb här. Hej på er, damer. Men ingen här. Tjena. Står ni här bak?
du får gärna komma hit, så att säga. Jag vill inte gå här i. Oh. Ja, här var det lerigt. Tjena! Hej! Hej! Är det vårkänslor idag? Kom nu! Vänta! Kom! Ja, är det vårkänslor? Rocky där, en ny kandidat i flocken. Det är vårkänslor på alla pojkar förutom Meffe idag. De andra är pigga och glada. Meffe kommer som en liten softpotatis. Let's go to the stable with my boy. In the church. Hej. Det är så söt. Ja, puss. This is our child. That's your son. Nej. It's your son. A hairy one. Han är den tredje. Vadå den tredje? Alfons och Kasper är bättre. Nej, du får inte säga så på YouTube. Va? Vad är det han säger till ditt ansikte? Inte visat. Okej, så nu så ska vi borsta honom. Och sen ska vi rida. Kolla, han har spån på sig från när han har sovit. Han har sovit, och så är det spån kvar. Gullig. Ja, ni ser ju här, alltså kolla vad han fäller. Så det är din första uppgift, Carl. Jag har ju lärt dig hur man gör. Med den här. Och så kommer du ihåg att du är försiktig på själva the spine. Då blir jag ledsen. Jag ska börja kratsa huvudarna. Kommer han. Bärandes på hinderstöd. Kom ni med, för nu ska vi guida honom. Och att han ska sätta tjofräset. Lite till. Typ där. Akta nu är Meffe bakom dig så att han blir knockad. Och du får sätta så att jag kan lite längre in. Mot, nej det är ut. Så att man kan rida förbi. Det är jag som bestämmer höjden här. Det är du som bestämmer höjden. Ska du bära de två samtidigt? Ja. Ja. Jag är fascinerad. Ja, det är grej, ja. Beside you while you're going on about your simple life.
left you thinking that maybe you're not different. Sådär, jag vet inte hur bra ni hör mig för det blåser lite granna. Men nu har vi hoppat klart och vi avslutade på 70. Det kändes faktiskt bra, han var otroligt seg i början av passet. Alltså rövtrött var han. Så att det tog lite tid att få igång han. Men när vi väl började liksom hoppa fram så började han få lite mer krut i benen liksom. Så det var kul, men... jag har ju det i åtanke att han är ju mitt i fällning, han fäller fortfarande. Inte lika illa som det var för några veckor sedan, för då var det liksom en shetlandsponny om dagen han fällde. Och det gjorde honom rövtrött. Så att jag ändå har hoppat 70 idag, det är otroligt bra för att han är väldigt trött fortfarande. Som sagt, så att jag är faktiskt väldigt glad. Det har varit lite så... men lite frustrerande nu när han har varit i fällningsperiod, för det känns som att jag har ridit så jäkla dåligt bara. Alltså jag har känt mig, alltså, som att jag inte kan någonting. Men det har ju att göra med att han är skittrött. Han tycker det är jättejobbigt att jobba när han håller på att fokusera på att fälla massa päls. Han har ju väldigt mycket päls liksom. Så att det är inte konstigt, så att då, därav har jag ju tagit till lugnare. Nej, så det känns ändå lite som en seger att jag ändå hoppat 70 idag. Sist jag hoppade så blev jag avkastad. Nej, i och för sig. Jag hoppade lite studs för en vecka sedan. Men då var det på 50. Men sist jag hoppade 70 blev jag avslängd. Så att jag gillade den här övningen med att ha bom bakom. För då har han någonting att tänka på efter hindret. För det är alltid så att han skickar mig efter hindret. Han brukar alltid hoppa av jättestort. Och sen dra ner huvudet efter hindret. Och liksom dra ut mina händer ur tyglarna. Och... skicka mig liksom. Han sticker åt höger, jag flyger åt vänster. Det är liksom vår standard avramling. Så att jag kommer nog faktiskt fortsätta med den här övningen, för att den ger lite säkerhet liksom, att han har en bom efter hindret och måste fokusera på den och inte liksom bralla iväg liksom. Nej, så jag är nöjd. Håller på att skritta av. Carl håller på att bära undan. Så duktig. Och sen så ska vi ner till stallet och ta av grejer och så, han ska få sin efterridning hink. Och sen så har jag middagsfodring idag, så när jag släpper ut honom här igen så ska jag ge hästarna hö. Han blev lite svettig, gubben. Inte lätt. Det är jobbigt att hoppa. Nu är det dags för det bästa på hela dagen, det är hans efterridningshink. Ni ser ju, han håller på att svälta ihjäl den stackars lilla köttbullen. Så. Smarrigt och gott. Jättegott. Ja, så nu så ska vi bara vänta på att han äter upp. Och sen ska vi upp till hagen, släppa ut honom och ge hö i två hagar. And then we're done for today. Vilken fantastisk medhjälpare du har varit idag, Carl. Wow. Ja. Vad tycker du om min prestation idag? Jag var duktig. Ja. Det var jobbigt. Kände jag. Men jag är nöjd. Det känns ändå som att vi sakta börjar komma uppåt igen nu efter den här fällningsperioden. För innan det var han skitpig och taggad på hindren. Men det är lite jobbigt när man får. Jag kommer med Meffe tillbaka nu, Sebbe. Kom här. Kom. Ja, du ska få mat och grejer nu. Oj. Hallå. Ja. Hallå. Vad håller ni på med? Ja, vi har lite brunstiga ston i stallet, så att säga. Så att... då blir det lite sura miner. Men nu så ska jag lägga ut hö till dem. Ska jag bara ta Meffe så här. Och nu så ska jag gå till en till hage
och ge dem här också. Nu står de och äter. Pojke 1, pojke 2 och pojke 3. Vad mysigt. Så nu så ska jag till en till hage som vi samarbetar med middagsfodringarna då. Så att, ja men exempelvis idag har jag middag, så då ger jag imorgon ge någon annan i samarbetet. Så att det är väldigt skönt att man hjälps åt. Nu kommer Karl där. Jag är redan klar och sopat. Är du redan klar? Jag ska upp här och ge en käk. Ja, de står där, kolla. De står och väntar. Oj. Så. En. Får du ännu mer? Nu har de här grabbarna också fått. Och nu så ska jag bara ner till stallet, checka av lite så att allting är gjort. Och det är absolut viktigaste av allt. Caprisan ska jag ha. Så det var bra, Karl. Nu har du varit ute massa idag. I friska luften. Jag är ute när jag jobbar också. Ja, du är ute när du jobbar också. Jag ska bara kolla vad det blir för väder imorgon. 10 grader. Det ska regna lite, fast ändå. Vill du ha en? Mm. Inte. Oj, min penna funkar. Bättre. Snyggt. Sådär, nu är vi klara i stallet. Och det är kanske dags att avsluta den här videon då. Ni får ta och gilla den här videon. Om ni tyckte att Karl var en duktig medhjälpare och stable husband. Du gjorde ändå lite, du filmade, du mockade lite. Du fyllde vatten, du bar hö. Ja, men gilla i alla fall den här videon om ni tyckte det var kul att hänga med. Och ifall ni vill göra det fler gånger, vi får se om det blir om 4 år. Ni får det jättebra helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Hejdå. Hejdå.